Hej och välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt där jag spelar Sims 4. Och ja, det här skulle egentligen bli del 2, men jag klantade till det lite igår och inspelningen funkar inte och jag kan inte redigera den, så att jag får lov att använda ett annat program. Och ja, nu ska det funka i alla fall. Jag har inte hunnit göra så speciellt mycket. Jag har hunnit skaffa ett jobb, men jag har inte hunnit åka till jobbet än. Jag har hunnit prata med några grannar för att försöka bygga upp relationer. Jag har bakat några kakor och jag har uppnått nivå 3 i tv-spel. Så att, ja, det var inte så mycket som gick förlorat. Jag tror inte att jag hann göra så mycket annat än det. Så att ja, nu håller jag på att bädda sängen här, så ska vi se om jag hinner till jobbet. Undrar om jag har några rester kvar. Oj, jag måste diska. Gårdagens disk står kvar. Oj, jag tryckte fel. Nu ska vi se. Jag tror inte att jag hinner så mycket annat än lite flingor. För att se, jag ska hjälpa till rena med disken. Oj. Så. Ja, men... Varför är jag ledsen? Ja, ond rygg. Ja. Jag känner igen den känslan. Luktar flingorna inget gott. Okej, nu ska vi se. Oj, jag är försenad. Hur går det? Oj, sluta ät. Spring till jobbet. Så. Inte titta på tv. Se, hur länge jobbar jag om dagarna? Oj, till 18. Det var ganska länge. Hej då. Woho, jag fick en prestation. Få en sim att inte göra något socialt i 24 simtimmar. Och jag är tillbaka från jobbet. Jag måste spela tv-spel. Ingen fara, det fixar jag. Jag vill spela Sims för evigt. Behöver ta en dusch, men det kan jag göra innan jag går och lägger mig, tror jag. Oj, nu ringer Bella. Ja visst. Du kan få komma över. Jag ska bara spela klart. Se, kommer hon att gå in av sig själv nu? Jag tror det, va? Oj, hej. Eller knäcka hon på? Hon knackar på, men... Kom in! Nej, hon bara vill stå där. Okej. 50% klart. Så! Nu är jag klar med den dagliga uppgiften. Baka något. Spela ett datorspel. Oj, vad pinsamt. Mina gamla flingor står framme och luktar illa. Nej, disk. Så. Nu ska vi ha varit intresserad för en ny... Da. Oj, jag kanske ska laga någon... mat att bjuda på. Jag börjar bli hungrig. Jag kan göra varma mackor. Småprata. Ja, men det kan vi göra i köket. Kom nu. Oj, jag fick den. Öva programmering. Den kan vi fästa.
Vad blir det? Oj, var det något fel på den andra stolen eller? Oj, jag är inte så bra på att laga maten. Varsågod, servera, kalla till bords. Få en kompis, men Bella och jag är ganska... Ja, vi är bekanta. Obekväm. Oj, just ja, jag skulle ju duscha. Jag kan vänta med det, tror jag. Oj. Någon som var väldigt rak i ryggen. Åh, nej. Den där grejen är borta nu. Nu vill jag inte ha någon kompis längre. Jag kan... Rackartyg. Nej. Det är elakt. Kan jag vara elak också? Nej, det vill jag inte vara. Jag vill vara snäll och prata om... Fråga hur dagen har varit. Oj då. Jaha. Det var så illa så att jag inte ens fick... Eller så skulle Bella gå. Ja, det vart en sen dusch. Arbetar jag imorgon också? Ja, det gör jag. Se. Energi. Åh, Ebba och hoppa i säng efter duschen. Så, en ny dag. Oj. Så, gillar jag att ha väggarna. Nu ska vi se. Jag behöver använda toan och fortsätta att duscha. En uppiggande dusch blir nog bra. Jobb om 2 timmar, men då hinner jag äta också. Oj, glömde jag ställa in... Ja, jag glömde ställa in mackorna. Få slänga dem. Diska den. Och nu kan jag göra en ordentlig frukost. Äggröra. Eller vänta. Eller jo, jag har råd. Just det, vad var det jag tänkte jag skulle göra? Ja, nej. Nej, vad var det jag tänkte göra när jag fick pengar? Jo, jag tänkte bygga ett växthus. Men det får bli lite senare för att jag tror att jag behöver mer pengar än sådär. Ja, och jag plockade lite, jag hittade massa bärbuskar och äppelträd. Så jag plockade lite från att blomma och... Här tror jag var jordgubbar. Och en groda. Och så har jag en groda här. Just det, jag ska sätta upp min andra groda också. Så nu är jag 2. Åh. Och ett fossil. Åh nej, vad händer nu? Förhistorisk sten. Säljer den. Ja. Jag hoppas att jag inte gjorde något dumt nu. Oj. Det är lättare om du håller i skålen när du rör om, vet du. Ja. Nivå 2. Oj. Dags för jobbet. Hinner jag äta upp, tror jag. Oj. Det vart mycket frukost. Lägga undan det. Ska jag äta det imorgon också? Eller efter jobbet? Oj, nu måste jag springa. Det vart bra. Bra. Ja, jag blev befordrad. Nu har jag blivit kvalitetssäkring. Hon tjänar 7 simdaler mer i timmen, vilket blir totalt 38 simdaler i timmen. Hon har även fått följande bonus, 375 simdaler. Åh, vi är nästan uppe i 1000. Autokanna i rostfritt stål. Välkommen hem. Torsdag, onsdag. Okej, okay. Nu ska vi se. Autokanna. Är den...
inne i den här katalogen, tror jag. Sparade de här? Ja, är det kaffe? Ja, åh, vad kul. Jag sätter den... ska jag sätta den då? Okej, så, nu har jag flyttat runt lite. Nu står kaffekannan där och knivarna där och de andra grejerna där. Det ska gå att använda den nu, tror jag. Just det, måste spela dataspel. Min dagliga uppgift. Spela Sims. Åh, just det, jag måste programmera också. Åh, Bella vill komma och hälsa på igen. Okej, men jag sitter och arbetar så du får roa dig själv. Titta på TV eller prova med nya kaffebryggare. Åh, man kan göra den här rutan större. Oj, men det är bra för de här grejerna. Och för det här. Tänk, man lär sig något varje dag. Oj. Hej. Varför står du där bara och ser sur ut? Fast det är inte mig hon är sur på. Hon kanske tyckte att jag skulle gå och välkomna henne. Hoppas inte det här. Tror jag suttit vid datorn typ 2 timmar eller något. Oj. Jag ska berätta något roligt för dig. Jag ska berätta om marsmänniskor. Ah, nu vart hon glad. Ja, jag vart vän med Bella. Jag kanske ska spela lite spel istället. Blickblock. För den är kanske viktigare att få förklara varje dag än att få upp det här fort. Jag verkar inte speciellt intresserad av vår konversation. Jag verkar mest intresserad av att spela. Ah, hej då Bella. 75% klart. Och jag uppnådde tv-spelsnivå 4. Så, nu vart jag färdig. Nu ska vi se. Oj, oj, oj. Jag måste springa på toaletten. Fort. Och äta någonting. Just det, jag har ju omelett eller äggröra eller vad det var. Har jag inte det? Jo, öppna. Just det, jag har lite brödpinnar som jag bakade. Makaroner med ostsås. Men vi tar en så. En äggröra. Ja, nu är klockan 1:41. Ta en dusch. Så, jag tror vi får avbryta duschen där och springa till sängen och sova. Jag råkade försova mig. Ja, det är tur att jag inte är så hungrig. Typ. Ska vi se, nu borde jag öva programmering. Eller kanske borde äta? Nej, det ser bra ut. Så öva programmering. Oj, Bella Spark vill komma över igen. Okej, den här gången ska jag inte låta dig stå ute i hallen. Oj, vad hon springer. Ja, gick upp till nivå 2. Och det var det jag behövde också. Nu ska vi se. Ja, kom hon in av sig självt? Eller? Nej. Jo. Ja, vi måste ju ta ett foto. För att fira att vi är kompisar. Hur var det man gjorde det här nu då? Nej. Så. Ta foto. Stäng av blixt. Jag tror att vi behöver blixt. Visa filter. Finns det något coolt här? Det är ganska fint. Vilket är det där? Vignett.
ta så. Ja, jag fick fotograferingsfärdigheten. Nu ska vi se vart de det hamnade då. Vart alla... Alla kanske varit bra, vi får se. Jag vill ha dem... Vill ha dem på den här väggen, tror jag. Eller... Jo, jag vill ha mina foton här. Och jag vill helst inte ha den där tavlan egentligen. Så nu ska vi se. Nej! Var det där? Nej! Jag har aldrig sett det förut. Det är trädgårdstomte. Säljfot. Usch, vad läskigt. Jag hatar trädgårdstomtar. Usch. Jag ska sälja alla. Usch. Säljfoto. Eller vart den där ens bra? Ah, normal. Oj, du kanske vill ha mat, Bella. Ska se om jag har någonting. Jag kan... Du kan få äta äggrör om du vill. Ska se. Oj, jag hamnar den. Nej! Placera. Ups. Nej. Nej, inte så, inte så. Nu ska vi se här. Öppna. Kalla till bords. Se vad det för dag idag. Torsdag. Jobbar på fredag. Undrar om jag ska... Ups. Det var inte meningen att pausa spelet. Undrar om jag ska åka till stan kanske på fredag eftermiddag. Nja. Eller lördag. Eller kanske ordna någon liten fest. Jag undrar vad det är för sorts fester man kan ordna. Får se. Oj. Vad gör du? Ja, hon sätter sig vid tvn och Bella får sitta ensam i köket. Schysst. Ett husparty tar jag nog. Det blir ganska så här lättsamt och... Då behöver inte min Sims springa och laga massa mat kanske. Jag undrar om jag måste köpa någon sån drinkbord. Hoppas inte det, för det är säkert jättedyrt. Och jag vill ha ett växthus. drinkstation. 700. Jag vet inte. Jag kan bjuda på kaffe. Med min nya kaffemaskin. Kanske. det löser sig. Nu ska jag ställa undan äggröra. Jag kanske borde gå... Prata med Bella. Jag ska berätta en hemlighet. Oj, just det. Jag måste spela tv-spel. Oops. Glömde bort det. Sims för evigt. Så, nu är hon klar med dagens tv-spelande. Nu ska hon hoppa in i duschen. Ta en dusch. I alla fall få upp hygienen en bit. Jag undrar om jag ska sätta in en till lampa i hennes sovrum kanske. Nej, oj, jag glömde. Oops. Åh nej, jag glömde sluta spela tv-spel. Oops. Okej, det får räcka med duschande. Hopp i sängen. Och jag tror att jag ska avsluta det här avsnittet här, så ska jag åka till stan i nästa avsnitt och sen ordna husparty eller middag. Vi får se. Men tack så mycket för att ni har kollat, så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hej då!